Jag ska lära mina döttrar att knäcka näsben var rubriken på en krönika i Göteborgsposten för en tid sedan. Och den där texten blev väldigt starkt ifrågasatt och väckte starka reaktioner. Det var du som skrev den, Joakim Lamotte. Ja, det har du rätt i. Varför måste dina döttrar kunna slåss på det där brutala viset? Så här är det. Det jag ville, när jag skrev den texten, så handlade det om ett par saker. Dels ville jag sätta fokus på hur vi män beter oss. När man tittar på statistiken så blir man mörkröd. Det är vi män som misshandlar, det är vi män som våldtar, det är vi begår gruppvåldtäkter, det är vi män som begår pedofilbrott på förskolor. Allt djävulskap är det vi män som står för i samhället nästan. Så det är deras näsben som ska knäckas? Och det måste vi prata om. Och det andra handlar om våldtäkter. Det är så att Brottsförebyggande rådet har uppskattat att det sker ungefär 36 000 våldtäkter i Sverige per år. Det är 100 våldtäkter per dag. Det kommer ske ungefär 10 våldtäkter under den här timmen vi sitter här och pratar. Och det är väldigt få som döms för de här brotten. Och då känner jag liksom att det får vara nog, känner jag lite. Och då tycker jag inte det är helt orimligt att man lär tjejer att utöva självförsvar. Ida Östensson, du var en av dem som reagerade på texten. Mm. Skulle inte du vilja kunna slå tillbaka mot en våldtäktsman? Alltså jag blir så himla glad när du pratar om att vi måste prata om männen. För det är där vi ska hamna. Så att jag håller med väldigt mycket av allt du säger. Men det är liksom din slutkläm som skapar ännu mer vardagsrädsla. Det är en sak att prata om feministiskt självförsvar. Men du tar det till att det handlar om karate. Det är kampsport, det är knäcka näsben. Och det är inte där vi ska hamna idag. Vi har pratat så länge om att hälften av befolkningen ska skydda sig mot den andra halvan. Låt oss prata om den andra halvan. Jag håller på att sätta plåster på såren, jag ska lära mig att säga nej och så vidare och så vidare. Och vi vet också att det är väldigt få av de övergrepp som sker som är i det offentliga rummet. Det är i närmiljöer. Så att vi måste flytta fokus och prata om, okej, det är männen som måste ta ansvar. Det är männen som måste börja prata med andra män och börja med sig själv. Jag håller ju också med om det, att vi måste prata om det, men vi har pratat om det väldigt länge. När jag gick på högstadiet för 20 år sedan så hade vi liksom temaveckor och vi pratade om hur vi människor beter oss, vi pratade etik och moral. Men när man kollar på våldtäktsstatistiken så är det ingen förändring överhuvudtaget. Jag tycker vi ska fortsätta prata. Vi ska prata om hur vi beter oss liksom, och värdegrund och sådär. Men medan vi gör det så tycker inte jag det är fel om man lär tjejer försvara sig. Och sen det här med att, hur stor del av våldtäkterna som sker i hemmet och sådär. Statistiken visar att 30% av alla våldtäkter sker i nära relationer. Och där håller jag med om. Där är det jättesvårt, för det är en annan problematik där. Det handlar om att man bryter ner varandra psykiskt och sådär. Och det liksom är inte liksom självförsvar den stora grejen. Men resten handlar om våldtäkter som sker på firmafester, på klassresor, av kollegor, skolkamrater eller överfallsvåldtäkter på stan. Och om man då som tjej då har kunskap om sin kropp och hur man kan använda den för att försvara sig. Om man är stark, man är snabb, man har ett bra självförtroende. Så tror jag att det gör att tjejer blir mindre rädda. Det är inte jag som skapar den här rädslan. I med det här så skapar du större vardagsrädsla. Jag är uppvuxen i Umeå under Hagamannen-tiden. Jag har varit rädd varenda dag. Jag har både liksom varit utbildad i feministiskt självförsvar. Jag har gått kurser i det. Absolut, det är en helt annan sak. Och det tycker jag är superbra att vi har. Men när en man som du använder dina plattformar och går ut och pratar om det här, så låt oss sätta fokus där det är hemma 2014. Det har kommit massa bra satsningar. Vi har ungdomsjourer som har gått från att vara tjejjourer till att också jobba med unga killar och män. Alltså både som offer och förövare. Vi har Preventell som man kan ringa till om man känner att man är på väg att kanske gå över någon gräns, att man inte kan kontrollera sin sexualitet. Vi har Fatta man här idag som pratar om ansvar. Vi måste gå dit, för det du gör när du säger än en gång att liksom, säger till mig som kvinna, säger till dina döttrar att lära er knäcka näsben, så skapar det en rädsla. Vi vet det. Vi vet om att vi ska försvara oss. Jag håller med dig om det är jätteviktigt. Ni gör jättebra satsningar, men man måste kunna hålla två saker i huvudet samtidigt. Man kan prata, man kan göra sådana här satsningar, men man kan även tänka lite längre. När man står där i situationen, om man är mitt uppe i det och man håller på att bli utsatt för någonting, då hjälper det inte hur mycket värdegrund man har pratat. Kan man dra en snabb slagserie i ansiktet på någon, då är det mycket bättre, kan jag säga, i det läget.
Men när det är så liten, alltså 8 av 10 av de övergreppen som sker är de närstående. 70% av alla våldtäkter är inte i nära relation. De flesta våldtäkter är inte i nära relation. Men om vi lämnar siffrorna lite bara, Ida. Kan man inte göra 2 saker samtidigt? Jobba med strukturerna och samtidigt rusta sig för att om man skulle ha oturen. Absolut. Och där handlar det om feministiskt självförsvar som är helt fantastiskt att vi har representanter här idag. Och jag har hållit på med det. Jag tycker det är jättestärkande. Och det handlar inte om våldet, Joakim, främst. Det är en liten del av det. Det handlar om att prata om vardagsrädsla, om systerskap, om makt, om ansvar. Det handlar inte om det där slaget. Men jag, du håller med om det. Jag håller med om det lösningen. Också. Jag ville också återigen, det behöver inte utesluta gå ut och skjuta alla våldtäktsmän, men det är inte lösningen. Nej. För det är inte den här Hagamannen som är förövaren som vi får en bild av när du pratar. Nej, men jag vi har ju massor av unga tjejer här idag också. Det kan vara en arbetskompis. Sandra, va? Ja. Är du vardagsrädd? Nej, jag gick feministiskt självförsvar. Och jag tror att alltså, under hela uppväxten blir man lärd att vara rädd. Speciellt som tjej. Rädslan kommer komma oavsett ifall ännu en person skriver en debattartikel. Vem lärde dig att vara rädd? Var det sådana som Joakim som nej, det, larmade alltså, om det? Nej, det gör vi hela livet på något sätt. Man läser i tidningen och visst, det är dumt att alla gruppvåldtäkter kommer upp i media. För att statistiken säger att det är mest män som blir oprovocerat misshandlade. Men genom att gå feministiskt självförsvar för mig så försvann rädslan. Det kvittar, en sån kurs då? Ja, det kvittar liksom hur många artiklar jag läser. För att jag vet att jag känner mig trygg både när jag går hem och i vanliga situationer också på arbetet och i livet. Det, var ju det är det som är bra med feministiskt självförsvar, att det lär oss att få ta plats i samhället. Det gillade du också, de kurserna förstår jag, Ida. Tycker du att det verkar vara någonting att skicka dina döttrar länge till? Ja, jag skickar jättegärna mina döttrar till det. Men jag tycker jag har ju tränat en del kampsport i mitt liv. Det är det och, nej, men, nej, och jag tycker inte, vad är det för fel med att göra det? Jag känner jättemånga tjejer som är väldigt bra, som är bra på kampsport. Och man ser på dem vilket bra självförtroende de har. De går och står och de för sig på ett helt annat sätt. De har liksom en inbyggd självkänsla och självförtroende. Man får det när man tränar kampsport. Det finns allt för oss. Vi ska ha nagellack, vi kan se om drinkarna är drogade. Vi har anti-rapewear, byxor vi ska köpa. Vi ska lära oss att slå tillbaka och knäcka näsben nu också. Ja, men du alltså, behöver inte göra det du inte vill. Jag ska gå på kampsport 3 dagar i veckan eller dig. Alltså någonstans måste vi kan inte lägga allt det här ansvaret på dem som är offren i den här situationen. Nej, men man får ju se verkligheten för vad den är. Jo, men verkligen jag håller ju som med dig, men samtidigt är ju verkligheten en annan. Lägg din energi på att prata med dina manliga kompisar. Ja, det vet på att prata inte du och jag gör. Med sönerna till dina döttrars kompisar. Och så vidare och så vidare. Alltså, det som du går in och lägger energi på är det vi har liksom pratat om så lång tid. Äntligen börjar debatten komma till att män ska ta ansvar en del av det här. Och då så flyttar du tillbaka positionen. Svante Tidon, du jobbar ju med den delen av debatten inom projektet Fatta man. Men vad jag förstår det så just texten som Jocke skrev och att han tar plats i den här debatten, gillar du? Ja, ju fler män som lyfter de här frågorna desto bättre. Jag håller med om problemanalysen här. Och att det, alltså jag blir också otroligt frustrerad över att det går så långsamt att förändra det här. Så det uppskattar jag. Men sen så tycker jag att vi har ju stått väldigt mycket stilla. Vi måste ju prova nya saker. Det är ju som Ida säger så händer det väldigt mycket på den fronten. Och vi inom Fatta man kan ju se att det, liksom, tiden är mogen. Det finns väldigt, väldigt många män som är jättetrötta på hur det här ser ut. Hur det drabbar kvinnor omkring dem och hur det drabbar oss män också. Liksom, att växa upp i den här machokulturen. Liksom, tycker du att man ska lära döttrar eller som tjej ska se till att lära sig att slåss om det händer något? Alltså nej, det behövs väl tyvärr liksom, något slags feministiskt självförsvar. Men jag tänker mer liksom att det som vi behöver är något slags maskulint självansvar. Mer, och det enda jag säger är att det ena behöver inte utesluta det andra. Fast då kan jag tycka att du som man kanske gör mer nytta som förebild för andra män genom att prata om vad vi män har för ansvar. Ja, men det gör ju det också. Du får renodla dig lite. Men jag får bara, Amanda, visst jobbar du med feministiskt självförsvar. Det finns ju någon liten känsla runt det begreppet att det är lite mjukt och fint. Att man liksom, men när jag har läst på vad du lär ut, det här Krav Maga. Nej, feministiskt självförsvar är inte det egentligen, utan vi håller på med massa olika saker och det handlar om att tillsammans hitta verktyg och få strategier för att förändra sin vardag. Tjejer gemensamt, och då handlar det till viss del om fysiskt självförsvar, men väldigt mycket om
gränssättning, hur kan man använda sin röst, hur kan man använda sitt kroppsspråk för att stärka sig själv. Och där är, som sagt, slag och sparkar, det är mycket bredare än så. Sen kan jag hålla med om att att känna en trygghet i sin kropp, det ger en trygghet också i andra situationer. Om någon tafsar på en på krogen, hur kan man hantera det? Och det där är en snabb slagserie i ansiktet, sa Joakim. Är det vad du skulle göra också? Inte om någon tafsar på mig på krogen. Nej, det tror jag inte hade funkat. Det kan vi utgår ju från nödvärnsrätten och vad man har rätt till där. Och det tycker jag är viktigt att ha med sig. Att liksom, det är klart att man har rätt att försvara sig. Men det viktiga i feministisk självförsvar, det handlar om andra saker, därför att våldet inte sker utomhus. Däremot är det klart att den vardagsrädslan som väldigt många upplever, den måste man ju ta på allvar. Sara, bakom dig där, visst har du använt kampsport på krogen? Jag skulle inte vilja säga att jag direkt har använt kampsport, men alltså det har ju absolut gett mig en självsäkerhet. Vad tränar du för någonting förresten? Karate. Ja. Och det har ju absolut gett mig en självsäkerhet. Alltså, det är vidrigt att det finns folk ute som tycker att de har rätt att ta på ens kropp när man är på krogen. Och jag har fått det självförtroendet att jag kan gå upp och liksom ta tag i en kille och säga, du rör inte mig. Du kan ta tag i en kille och ja, jag har gjort det. Och det räcker. Alltså, och det ger mig en trygghet att veta det, liksom att jag kan säga ifrån. Och sen, jag tänker bara, Mikael, hur låter detta? Kristna fredsrörelsen och icke-våld, vet jag. Vad tänker du om alla som pratar om hur man ska rusta sig med tekniker för att slåss här? Jo, men först och främst, som många är inne på, att hela diskussionen blir lite felriktad. Att det är ju den patriarkala våldsstrukturen, liksom det är den som är problemet. Och när vi då kommer in på våld igen, vi måste möta våld med våld. Ja, men precis. Våld föder vidare våld. Och jag tycker det är jättebra att lära oss försvara oss, gärna att lära oss försvara andra också, inte bara oss själva. Men det kan på något sätt inte landa på det. Det kan inte landa på att en starke som kan försvara sig själv ska klara sig undan. Sen tror jag att det är en oerhörd risk att låta det här försvaret utgöras av våld. När det visar sig i forskningsrapport efter forskningsrapport att icke-våldet är effektivare. Men hur försvarar man sig med icke-våld mot en våldtäktsman till exempel då? Det finns jättemycket icke-våldsmetoder. Och jag var faktiskt ute med Kristna Fredsrörelsen på stan här om veckan och frågade folk. Och nästan alla var helt övertygade om att icke-våld kan lösa alla situationer. Däremot så var det ingen som kände att den hade fått tillräcklig träning i det. Men jag måste bara säga att det är ju väldigt lätt att sitta i den här studien och vara pacifist och Jesuskramare och säga att man ska vända andra kinden till. Men är man i den situationen, då vill man inte vända andra sidan kinden till. Då vill man ge en fet käftsmäll. Men Joakim, nu vi vet att män är mer utsatta för våld i det offentliga rummet och det är ändå det du pratar om. Skulle då män också ha kurser i att kunna slåss mer, tänker du? Ja, alltså, jag skulle vilja svara på den frågan. Jag tycker inte man kan jämföra att som man få en käftsmäll mot att bli våldtagen som kvinna. Jag tycker det är en helt annan integritetskränkning. Men våldtäkt mot en käftsmäll, jag tycker inte riktigt går att jämföra. Men du, Joakim, du är ganska hård här mot Mikael. Du kanske har något du vill säga? Jag vill tillägga att jag tror precis som du att reaktionen är ju att jag vill slå till den. Varför är det så? Jo, det är för att vi har en struktur som lär mig, inte minst som man, att jag ska slå tillbaka. Som håller på att trigga igång på något sätt. Den kultur vi konsumerar, vi har till och med en myndighet som bygger på våld. Liksom. Om vi kunde bygga om det här systemet till att handla om icke-våld. Men i den akuta situationen så kan man ju drömma om det, men vad gör man där? Ja, men absolut. Och jag har full förståelse för att du tar till våld i den akuta situationen. Men med träning så kanske vi kan hantera situationen bättre. Och det visar de riktigt skarpa situationerna i krig, i allt ifrån jag menar, de stora och de små situationerna. I krig, men också när du pratar om vem som ska ta ut disken på morgonen, så är det icke-våldslösningar som är mest effektiva. Du har räckt upp handen jättelänge. Ja. Alltså jag känner att jag måste för det första komma lite. Jag vet inte vad du vill säga eftersom du var här för en tidigare debatt. Ja, men jag är också jämställdhetspolitisk talesperson och jag har tagit upp just feministisk självförsvar och den synen i nästan varje torgmöte jag höll inför valet. Och jag håller delvis med om att det är väldigt fel att man lägger över ansvaret på offren att kunna försvara sig, även om jag har full förståelse för att man så som världen och samhället ser ut idag kan behöva det. Men däremot tycker jag det är oerhört och djupt tragiskt att man vill skuldbelägga alla män och hävda att det här är något som vi löser genom att prata om och omuppfostra männen. De flesta män i vårt land är inte våldtäktsmän, är inte män som bara vill gå och slå ner andra kvinnor och ta på dem hur de vill. Vad tror du det beror på att det är bara männen som står för den här statistiken? Det finns flera saker. Dels att det är fler män säger inte att det är alla män. Nej, men det är väl ingen som har sagt att det är alla män. Det finns jag har sagt att det är alla män. Alla kvinnor men inte heller offren, ändå ska alla kvinnor.
kvinnorna ska omskola män. Mm. Sen så vet vi också att det finns starka normer. Det finns många män som inte vågar erkänna när de blev slagna, när de blev misshandlade, när de blev våldtagna. Men vad tror du det beror på att det är män som är överrepresenterade i statistiken då? Men kan du svara på det? Vad tror du att det beror på? Framförallt så vill jag få fram att det vi ska fokusera på är hur vi löser de fall som finns. Hur vi får ett samhälle där alla är överens om att våldtäkt är inte acceptabelt. Varför tror du att det är män som är överrepresenterade i statistiken då? Hur kommer vi åt den? Ja, hur kommer vi åt den? Det blir fråga för framtida debatter och diskussioner. Stort tack!